Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det superbra. Hörni gott folk, förlåt för att jag har varit borta jag har inte lagt upp på 3 veckor. På grund av att jag har varit sjuk och sen har min mormor gått bort som ni såg att jag la ut på sociala medier. Så att jag inte mått så bra. Men nu tänkte jag, nu är vi tillbaks. Och jag har en gäst med mig. En väldigt spännande gäst som håller på med musik inom den här genren som jag har podden om. Och kallas för Victoria Forever. Är från Boden. Eller bor i Boden. Och han heter Magnus. Och då hälsar vi Magnus hjärtligt välkommen. Hej Magnus, välkommen till Norrlands skuggsida. Hej José, och tack så jättemycket för att ni vill ha mig här. Absolut. Är allt bra med dig? Allt är bara bra faktiskt. Vad härligt, vad härligt. Vad heter det? Ja, jag kan ju säga så här. Eller vi kan låta Magnus berätta. Hur träffades vi? Vi träffades genom att jag hittade din podd på TikTok. Och jag tycker den var väldigt intressant genom att jag håller på mycket med psykisk ohälsa och för detta kriminella med mera. Så att jag gick in och lyssnade på den och jag fastnade på en gång. Och sen tog jag och skrev till dig och fick kontakt med dig. Och på den banan är vi. Absolut. Och det stämmer ju. Och jag svarar ju tillbaks. Och vi sitter ju här idag. Det jag tänkte. Du skriver ju musik om psykisk ohälsa. Ja, det stämmer. Och ni kan gå in och kika på det. Ni som lyssnar på podden. Han finns på Spotify. Victoria 4 Ever. Ja, samt YouTube. Han finns väl överallt. Instagram, Ja. TikTok. Ja, överallt. Så gå in och lyssna och följ och ja, ni vet ju vad jag brukar säga. In och stötta. Tack. Så det är bara bra. Ja, men nu är ju säkert lyssnarna och jag är väldigt intresserad. Vem är Magnus? Magnus, ja. Jag är en person som levde typ uppvuxen i Gävle, Borg. Uppvuxen. Cancersjuk och så när jag var 3 år gammal. Friskförklarad när jag var 7. Ja. Jag har inte levt så jättelätt i mina år. Blev hemlös och så när jag var 18. Okej. Hur kommer det sig att du varit hemlös? Jag struntade att betala räkningar och struntade i allting. Okej. På grund av du mådde psykiskt? Jag mådde väldigt dåligt så jag ansåg att det fanns bättre saker att göra. Okej. För att kunna försöka få bort den här smärtan. Ja. Det fanns inom. Okej. Ursäkta att jag avbröt dig, men jag varit väldigt intresserad. Men fortsätt att berätta så återkommer vi till det. Får man utveckla lite mer sen. Självklart. Så jag levde som hemlös. Flyttade runt. Jag var så kallad couchsurfer. Ja. Så jag kom till Malmö. Bodde där ett tag. Fick ett arbete på en nattklubb där som heter Deep. Ja. Jobbade där som karaokevärd. Jag älskar att sjunga. Så att det passade ganska och du har bra röst. Tack så jättemycket. Och så sen tog jag en färja därifrån. Och åkte omkring lite. Kom tillbaka till Malmö. Och sen åkte jag upp till Stockholm. Ja. Och där levde jag också som hemlös. Och kom i kontakt med Stadsmissionen i Stockholm. Ja. Vilket de ordnade ett boende till mig genom att jag inte gick på droger och så. Jag levde bara på... Du har aldrig missbrukat? Jag har aldrig missbrukat i hela mitt liv. Det är liksom... Du har testat lite sådär, men inte... Testa har man gjort. Det går inte att kringgå. Nej. Speciellt inte om man lever i sådana förhållanden. Nej, men du har aldrig missbrukat att du har beroende av en drog eller något sånt? Nej, det har jag inte. Men det är ju bra. För ofta är det väldigt vanligt, det är väldigt vanligt att många fastnar i det här missbruket. Speciellt när man lever ett sånt liv. Ja, jo det stämmer. Så jag har sett många som har gått bort på grund av det. Bär i Stockholm i alla fall, så när jag fick lägenheten och så träffade jag min underbara fru. Ja. Victoria. Ja. Och ja. Då förstår jag ditt artistnamn. Så är det. För jag tänkte komma till det och fråga. Hur kommer det sig? Du är ju man, du är kille. Ja.
heter Victoria 4 Ever. Ja. Eller Forever blir det, men vi säger 4 så folk kan gå in och söka och veta att det är nummer 4. Jo, men hon såg mig liksom för den jag är. Mm. Och det räddade mig och det fick ju tillbaks mitt hopp. Ja, Så på den banan är det. okej. Under tiden så höll jag på att skriva musik Mm. och så vidare. Så gjorde jag ju mina kriminella grejer. Ja, Typ så ute och klottrade, gick och spöa folk. Ja. Bara för kul. ja. Men ja, Jag känner igen lite grann Ja. det där med att vara ute på stan och spöa på folk. jag har bara för kul. Ja. Bara för att se hur mycket de blöder. Ja, ibland gjorde man det när man var i vissa perioder. Det känner jag väldigt bra igen. Men sen var det ju väldigt mycket, många ville testa. Jo, För man får ett rykte jo, om sig. jo, men så är det. Så att det tyvärr, och det är ju, det kanske inte är bra att man gör det och för jag uppmanar inga ungdomar eller någon att göra det. Men det är ju en livshistoria och den ska berättas, den ska upp till ytan. För det finns så många i samhället som mår dåligt, vågar inte prata för de tror och är rädda att de är ensamma om det. Att det är bara de som mår dåligt, men så är det inte. Nej, de ska veta att de absolut inte är ensamma. Nej. För att det finns, av Sveriges befolkning, 100% så är det säkert typ 20% som lever ungefär likadant. Ja. Under destruktiva förhållanden eller dylikt. Ja. Och mår dåligt. Ja. En annan grej jag är väldigt intresserad av för nu, det är ju, du bodde i Stockholm, Ja, Stadsmissionen. ja. Fick du hjälp därifrån? Ja, jag fick hjälp. Ja. Genom typ, jag fick ju mat där 2 gånger om dagen. Ja. Samt att jag fick lite kläder av dem då och då. Okej. Men kan du utveckla lite grann, hur funkar det när du går till Stadsmissionen och sånt där? Stadsmissionen, de tar emot en viss antal platser varje Ja. dag. Du går dit, du måste stå där 6:00 på morgonen Ja. för att kunna ha en chans att komma in för att det är sånt tryck på Ja. folk. Det är så pass mycket hemlösa i Stockholm. Så är det. Och du kommer in, du får skriva in dig och du får gå och sätta dig och äta frukost Ja. med andra utsatta. Okej. Vet du Magnus, ursäkta, nu avbryter jag igen lite här. Men jag kom på en grej. Vad sjukt egentligen. För 2023 eller 2024, om jag inte minns helt rätt, så kom det en regeringsreform. Kommuner mot hemlösheten. Att det inte skulle finnas hemlösa. Ja, Men det är ju ett totalt misslyckat projekt. det finns ju överallt. Det finns i Boden. Ja, det finns här i Luleå. Ja. Det finns mer här i Luleå än vad det finns i Boden. Ja. Och då tycker jag faktiskt att vi som samhälle har misslyckats. Väldigt mycket, om inte annat har politikerna misslyckats med deras så kallade uppdrag. Absolut. Och det, vi skickar pengar till andra ställen istället för att se till att vi har det, Sverige har det bra först. Ja. Det är ju inte små pengar, eller nu snackar vi miljoner, miljarder. Ja, jo, så är det. Visst, det är inte fel och så typ att hålla på att stötta till exempel typ Ukraina Ja. eller de andra länderna, men vi kanske kan försöka i alla fall se till våra egna också. Ja, och inte belåna svenska BNP för att göra förändringar för att sänka skatten och skicka pengar till och sånt där. Jag anser så här, om jag ska vara ärlig, och nu är jag brutalt ärlig. Det här med Ukraina tycker jag är inte riktigt rent det de kör. För att de försöker med den här skrämseltekniken som de har gjort i decennier. Att ryssen kommer. Ja, jo, men så är det och det märker vi också ännu mer, eller i alla fall jag. Och liksom, ryssen kommer inte. Nej. Han vill inte komma. Nej, de kommer inte alls. Det är liksom, de har nog inget illa talat mot oss. Nej. Det enda de inte ville, det var att NATO skulle komma närmare dem. Ja. Det är det enda. Ja, det var en liten avstickare, men det är så här podden är, du vet. Det är du som har lyssnat, så här är podden. Jag brukar som bara bryta in och sånt där. Men vi fortsätter med din... acceptera hela läget. Ja, nej men det är ju... Det är liksom, men det är för att det kommer upp frågor i huvudet när man pratar. Självklart. Eftersom podden, för ni som är nya och ni som inte vet kanske, jag har ingen manus.
Jag har ingenting, alltså jag klipper inte, jag redigerar inte, jag har ingen manus. Jag tar in gästen och så kör vi som vi gjorde nu. Presenterar och så säger jag, vem är du? Ja. Och då kommer det saker upp när man pratar. Och det är ganska normalt i en konversation. Ja, precis. Så. Och vi utvecklar och vi kör på. Och behöver vi spela in ett till avsnitt om vi inte hinner så gör vi mer då gärna får vi det också. göra det. Absolut. Det är så trevligt att Absolut. prata med dig. Får jag säga. Tack så mycket. Tack så mycket. Så. Nej, men så Stadsmissionen är en av de organisationerna då som hjälper till Ja. de hemlösa. Ja, det är väl enda organisationen jag vet i alla fall som finns i Stockholm. Ja, inte legionen, Främlingsarmén, Röda Korset och alla de här andra. De hjälper inte till på samma sätt. Okej. Det är liksom, visst, liksom kyrkan kan det gå till. Det kan det gå till jämt och ständigt. Det spelar ingen roll. Oavsett om man är kristen eller inte. Så är det. Men du kan ju inte utnyttja dem på samma sätt som Stadsmissionen vill bli utnyttjade. Okej. De vill ju bli utnyttjade. De vill ju ha folk där för att kunna ta hand om dem och se vilka de är för att kunna hjälpa dem. Okej, men alltså då är det ju, alltså då tänker jag, när du förklarar det på så sätt, då tänker jag lite grann, är det som en business för dem att få dem betalt för varje person som kommer dit eller någonting? Nej, faktiskt inte. De gör det ideellt. De gör det ideellt. Det är med hjälp av sponsorer och så vidare. Precis. Så de har ingen vinstvinning i det. Nej, det finns ingen vinst alls. Och det är det som är viktigt och det är det som är bra tycker jag. För att ska man hjälpa, man ska inte gå med vinst. Då ska man göra det från hjärtat. Så är det. Och Stadsmissionen gör verkligen det. Så eloge till Stadsmissionen i Stockholm. Det är bra. Det är bra. Flera sådana organisationer måste fram tycker jag. Jag vet inte om det finns några sådana organisationer här i Luleå eller Norrbotten. Det är så många. Du har ju några kyrkor här i stan vad jag vet. Och så sen har du ju, det är då kommunen. Sen har du ju, för barnen är du de här som jag inte vill nämna för jag tycker inte att de är riktigt. Där har det varit mycket snack om vinster och sånt där. Ja. Du kanske förstår vilka jag menar. Jo, det. Då nämner vi inte. Nej. Så att på så sätt är det. Men okej, men vad fick du då i Stadsmissionen där under den perioden? Och hur länge gick du där? Jag gick där totalt i 2 år. Ja. Och det jag fick det var typ stabilitet, trygghet och folk som såg mig för den jag var. Okej. Och jag fick ju mat. Du fick mat, det är ju det viktigaste för att överleva. Jo, och men nej, fick du tak över huvudet då? Inte varje gång. Inte varje gång? Nej. Okej, så att de har ett visst antal platser som du sa. Ja. Och de platserna är det ungefär som du får köa för varje dag vid 6 på morgonen. Ja. För att du ska få kanske en sängplats då. Ja. Och mat och allt sånt. Ja, precis. Så du kan inte komma bara dit utan att du har stått i den här kön och äta och så, eller? Jo, du kan ju komma dit och äta och så om det inte är fullt. Okej. Ja, och det är ju förståeligt för det är ju sånt tryck så att tyvärr. Ta emot typ 50 eller 60 stycken. Ja. Och på månaden ibland när man kom så var det över 100 personer som stod där. Okej. Men hur levde du under den tiden i Stockholm då? Jag levde kriminellt. Kriminellt? Jag stal väldigt mycket grejer för att kunna finansiera mig själv och kunna köpa mat. Ja. Så det är liksom, ibland kunde man gå in på en butik i typ, en klockbutik eller någonting. Ja. Och bara ta åt sig. Ja. Och sen bara springa fort så in i helsike. Okej. Får inte åka dit. Och sen kringde man iväg allt. Okej. Och det är några 100. Och det är så du och jag förmodar ju att de flesta finansierar det på så sätt. Och speciellt när de har ett missbruk också. Jo, det tror jag också. Så att, och det är ju väldigt hemskt att man ska få leva i Sverige, i Europa på så sätt. Ja. Hur bemötte folk dig? Folk såg mig som typ en slusk. En slusk, okej. De såg mig som en liten parasit. Ingen empati, ingenting? Nej, inte för många i alla fall. Okej. Det var just när jag träffade Victoria, min fru. Då fick jag empati, trygghet. Ja, och det är ju bra att du träffar hon. Men jag vill veta, hur levde du under den tiden i Stockholm? Vart sov du? Alltså,
Förstår du? Lyssnarna vill veta Ja, jo, men det kan ju... historien. Ja, ibland så sov jag under broar Ja, eller på T-centralen. ja. Och där blir man utslängd. Ja, där Jag blir vet du det. utslängd om du inte vet var du kan gömma dig. Ja, för jag vet de har ju mycket vakter och sånt. Jag har jobbat inom den branschen ganska länge. Jo. Så att, jag vet. Jo, men så är det. Men annars typ, om man typ kom överens med någon om man fick låna deras soffa. Ja, och det var det du nämnde i början, att du var en Just det, couchsurfing. surfare. Ja, precis. Ja, men hur hände det ofta att du fick sova ute? Det hände ganska ofta. Hur många gånger på en vecka? 4 till 6 gånger. Ja, så att det kunde vara hela veckan nästan. Ja, ibland bara 4 nätter, men då hade du tak över huvudet 3 nätter. Ja, precis. Och det var väldigt kallt på vintrarna. Det var det jag tänkte faktiskt. För vi har ju väldigt mycket vinter i Sverige. Ja. Och det kan inte vara så lätt, tänker jag, att hitta platser. För nu för tiden är det mesta låst med portkoder och diversa saker. Jo, men det går att bryta upp. Jo, det går att bryta upp, men det var ju det jag tänkte också. Då blir det ju ytterligare ju att det påverkar ju samhället. Jo, men vad gör man? Vad gör man inte? Men det var det jag tänkte också. Vad gör man inte för att få värme och inte frysa ihjäl? Precis. Och jag tror att det är ju väldigt vanligt att man gör det. Så varför lämnar inte soprummen öppna? Det är kanske inte ett ställe man vill sova på. Eller cykelförråden och sådana här saker. Så att folk ska kunna, istället för att bryta upp dem, det var dit jag ville komma. Ha en möjlighet att, ja men här är det öppet, här kan jag sätta mig och få lite värme. Eller vad? Är jag ute och cyklar? Nej, det är det inte. Men jag vet väl inte varför. Det är liksom, politikerna anser väl att soprummen och allting ska vara låsta. Ja. De tror väl uteliggare och sånt, ta sopor. Ja. Fast det gör de ju inte. Nej, alltså man blir väldigt som så här. Det kommer mycket frågor och man blir väldigt fundersam på att hur kan vi som samhälle bete oss på så sätt mot folk som har blivit utsatta, hamnat i en ond spiral kan man säga. För att myndigheter de är ju inte så villiga på att hjälpa alltid, fast de ska göra enligt socialtjänstlagen och vissa andra lagar. Ja, men de hittar alltid det och kunna kringgå allt det där. Ja, och det är ju det som är hemskt. Ja. För att det är ju till för medborgarna. Jo, men just nu så är det ju det är typ barnfamiljer. Ja. Det är de som får hjälp. Ja. Jag menar, så fort jag fick barn, när vi sökte till SOS i början, då fick vi hjälp. Okej. Ja, folk göka mer så ni får barn så får ni hjälp alltså. Ja. Är det ungefär det budskapet man ska ge? Ja, men det är ju typ så. Ja. Jag menar som... Alltså nu var det lite komiska i det hela. Alltså man bara, hur sjukt låter inte det egentligen? Alltså förstår du hur jag menar? Ja, men så är det. Men och alla kan ju inte få barn. Nej. För att som ensam kille på stan, när du är hemlös och så, skulle du gå till socialen så blir du oftast nekad. Ja. Säger att men jag har ett barn. Och du visar upp att du har ett barn. Då får du hjälp. Men hur är det då? Då måste du ha det barnet i din besittning om man säger så, eller räcker det bara att du har barn? För många har ju barn, men barnen bor med föräldrarna. Någon av föräldrarna. Och sen finns det oftast domar om vårdnaden och sånt där. Men så länge du är skriven som förälder. Så länge du är skriven som förälder så har du ju umgängesrätt. Ja. Kallas det. Och då måste du ha ett ställe att vara på. Ja. När du träffar barnet. Okay. Så på så sätt så tror jag att man kan bli hjälp. Ja, då vet ni gott folk där ute. Göka på. Nej, men ja du vet, podden är lite... Men gör det ansvarigt. Ja, jag är samhällstjänst. Nej, men alltså det är ju hemskt att det ska behöva vara på så sätt. Jo, men så är det. Ja. Så fungerar dagens samhälle. Ja, men utveckla mer alltså. Vad har du sett
i den här miljön, för jag har ju varit och jobbat i den miljön. Så att jag vet, men jag vill ju att du berättar dina upplevelser, ditt... sen kommer jag givetvis att bryta in säkert och ställa någon fråga och typ sånt där. Men att du med egna ord beskriver hur du kände dig som människa, hur du levde och vad du gjorde. Ja, när man inte gjorde typ så här de kriminella grejerna så typ oftast umgicks man ju med sådana som var exakt likadana som mig. Och ja, de levde ju precis likadant som mig, så där såg man ju en tillhörighet och man kunde vara. Ja. Ja, så man typ hängde väl bara. Ibland blev det jättemycket bråk och det hände ju så att man såg folk bli ihjälslagna. Ja. Och då var det bara att vara tyst som tusan och inte säga någonting utan bara gå därifrån. Ja, för du kunde ju bli utsatt själv. Precis. Om jag golar. Golare är ingen polare brukar man säga. Precis. Och det levde man efter som hemlös. Ja. Och det är ju, då har du ju sett mycket tragedi och varit själv utsatt för mycket tragedi. Men den här tragedin att du ser någon annan bli ihjälslagen på grund av vissa saker. Det är ju fruktansvärt. Jo, det kunde handla om bara typ så här, ja men du tog min mat. Ja, men det är ju inte bara. Nej, men ändå man kan dela. Jo, absolut. Som var jag i alla fall. Ja, jag förstår ju det, men det jag menar på att tänk dig att det är ju inte... Jag kan ju förstå frustrationen hos den människan som blir av med sin mat också, men den ger ju inte den rätten att slå ihjäl en annan människa. Nej, det är aldrig någon rätt. Nej, men för man vill ju försvara och skydda det lilla man har. Jo. Förmodar jag att de resonera på så sätt. Nu tänker jag bara in i det. Vad är det grövsta då alltså du har sett och du har varit utsatt för? Det grövsta jag har varit utsatt för är en pistol mot huvudet. Ja. Av en annan hemlös som skulle knäppa mig på plats. Okay. Han trodde jag var en annan person. Okay. Han var lite schizofren. Psykotisk. Så att jag fick en pistol mot huvudet och sen kom det en annan kille och berättade för denna, det är inte han. Okej. Då sa han, förlåt. Och gick därifrån. Okej. Och hur kändes det? Medan jag pissade ner mina byxor så kändes det väl ganska varmt. Tillfälligt. Ja. Men har du satt, jag förmodar ju att allt det här har ju satt spår i dig. Ja, allting har satt spår. Är det någonting du har fått bearbeta och fått hjälp med? Nej, inte direkt. Och så det är liksom det där min musik kommer in. Det har varit som min medicin. Din medicin, ditt sätt att ventilera. Ja, precis. Okej. För de texterna du skriver är ju väldigt starka. Ja, de säger det. Ja. Och nu förstår jag ju lite mer när jag pratar med dig. Texterna. För de texterna handlar ju väldigt mycket om utsattheten. Ja, det gör det. Så att hur har musiken tagit dig? För jag vet att du finns över hela Sverige. Ja, träder ju ganska mycket. Och sånt där. Jag finns nog även över hela världen. Ja. Skulle jag kunna tro. Ja, men och då tänker jag så här, är det någonting du har kunnat livnära dig på? Nej, inte ännu. Okay. Men jag hoppas att den dagen kommer någon gång. Och hur länge har du hållit på med musik? Jag har hållit på med musik i cirka 15 år. 15 år, okej. Men då har det varit att du har ju skrivit texter, du har varit på olika event och uträtt och sånt där. Och då får man ju kanske, jag vet inte hur det fungerar riktigt, men ofta så blir man inbjuden och man får ju ingenting för det. Ja, precis. Om det inte ska vara några stora event, typ som Splash-festivalen här i Luleå eller Boden Alive eller någonting. Annars liksom kommer man dit, man spelar, man får lite mat. Men ändå, då vinner jag ändå för att jag kommer ut med mitt budskap. Jag kommer ut med mina texter och folk förstår att de är inte själva. Nej, och då på ett annat sätt så syns du också. Ja. Det blir reklam. Ja. Och så. Och det är ju därför jag tyckte att det var väldigt intressant att bjuda in dig till podden också. För att det hjälper gratis reklam. Ja, inte bara det. Det hjälper ju till att det finns... Jag säger så här, gå in och lyssna på hans texter.
så kommer ni fatta vad jag menar. Folk där ute. Okej, Stockholm, hemlös, pistol mot huvud. Mer? Ja, det är väl typ... Och såg folk bli typ ivägsläpade, Ja. ihjälslagna. Ja. Hur bemötte polisen er? Polisen såg jag som avskum och sa vi skulle bara bort. Ja, Vi fick inte vara på de ställena vi höll till. okej. Så vi fick ju flytta. Men om det inte finns ställen ni kan vara på, hur tänker man där? Alltså, förstår du? Ja, det är väl en sak polisen kanske bör svara på. Ja. Jag har faktiskt varit i kontakt med några här, men det låter jättebra när man pratar med dem och sånt där, men de dyker ju aldrig upp. De återkommer aldrig. Nej, det är väl klart. För jag tror att... De har inget svar på era frågor. Nej. Eller på frågorna. Ja. Och sen tror jag mycket också kan vara beroende på att det är jag. Jag tror hade det varit någon annan kanske de hade kommit. Ja, du har ett kriminellt förflutet. Ja. Jag menar, skulle jag som typ helt okänd här i Norrbotten komma fram till en polis och fråga så kanske jag hade fått ett annat svar. Ja. Mycket möjligt. Det tror jag också. Det är det jag tänkte, för jag har ju varit till andra myndigheter här och försökt få att de kan berätta om sina verksamheter och lite grann så här. Jo. När det gäller utsatthet och sånt. Och det finns alldeles för lite hjälp. Ja, det är som att istället för att de öppnar dörrar så stänger de dörren. Det är som ingen vill med det. Nej. Känns det som. Och det är ju det som är tråkigt, för att det är ju inte så att man vill sätta dem mot väggen, utan man vill ju få svar för att folk ska veta vad de kan och inte kan göra. Jo. Och få hjälp med. Så är det. Ja, men ja. Men fortsätt och utveckla då Stockholm. Hur länge bodde du där? Det var några år, va? 3 år? 2-3 år? Du, hemlös, ja, och typ 4 år. 4 år? 4 år tror jag. Okej, och du var ju från Gävle från början. Ja. Du är född i Gävle. Ja, uppvuxen där också. Och då har jag en annan fråga, för du berättar ju att din mamma är spanska. Ja. Och din spanjorska och din pappa är tysk. Ja, det stämmer. Så du pratar både spanska och tyska? Ja, mi habla español poquito. Okej. Ich kann das sprechen Deutsch för, så ich habe kein problem. Deutsch. Men då tänker jag så här att hur har det varit att växa upp med 2 föräldrar också från 2 olika länder? Det har ju varit bra och så, för att det är liksom mångkulturen finns ju där, och jag lärde mig att acceptera alla. Ja. Så jag har aldrig någonsin varit typ rasist eller någonting, för jag har sett det goda i alla som finns. Och så att och på så sätt är det ju bra, för att vi är alla människor och vi är alla likadana. Ja. Oavsett hudfärg eller härkomst eller någonting. Det rinner rätt blod i våra ådror. Så är det. Så att, men hur har det varit? För då blir du ju trikulturell egentligen. Ja, det stämmer. Vad har du fått för uppväxt på föräldrarna då, eftersom de är ju från 2 olika länder? Jo, men det har varit en kristen uppväxt. Kristendom. Ja. Fast inte typ så här gå i kyrkan typ hela tiden och så, men vi har levt efter kristna normer. Och du har fått då som jag kan tänka mig att din pappa ville ju att du skulle ha en uppväxt som en tysk pojk och din mamma som en spansk pojk. Nej. Inte? Nej. Det är ju det här man kan... De ville att jag skulle ha uppväxt som en svensk pojk. Ja. Men inte... Genom att jag bodde i Sverige. Ja. Bor i Sverige. Då ska jag leva efter svenska förhållanden. Ja, men det blir ju ändå kulturella saker man implementerar. Ja, det blir så, men det är inget märkvärdigt alls. Du har mycket släkt i Spanien och i Tyskland då, förmodar jag? Ja, mest i Tyskland. I Tyskland, ja. Men det är ju bra. För jag tänkte där, språk är ju väldigt viktigt. Det är väldigt viktigt och roligt. Roligt, men inte bara det. Språk kan ju ta dig någonstans också. Ja. För att få jobb och möjligheter på så sätt. För oftast så är det ju,
företag har mycket business med Tyskland, Spanien eller andra länder. Och Jo, det finns ju vissa universella språk. Så jag tänkte, där hade du ju haft ett plus om du hade fått lära dig kanske språket lite mer. Jo, men tyvärr så får jag inte jobba igen med att jag är förtidspensionär. Ja, På grund av okej. min cancersjuka och så när jag var okej. liten. Jo, du hade cancer sen när du var liten. Vad hände där? Berätta. Jag fick 2 eller 3 hjärntumörer. Jag måste fråga mamma. Men jag hade hjärntumör och så hade jag skelettcancer och samt att jag hade blodleukemi. Och blev helt friskförklarad och så när jag var 7 år gammal. Så det var mycket sjukhus. Mer eller mindre bodde Uppsala universitetssjukhus. Okej, alltså hjärntumör, skelettcancer och leukemi. Det är ju inget att leka med. Nej. Men då lever jag och min tvillingbror. Du har en tvilling också? Jag har en tvilling också. Okej. Okej. Och hur var den tiden alltså? För du var ju barn. Jag minns ju inte så jättemycket. Det enda jag minns av den tiden, det var typ de här roliga grejerna som vi gjorde emellan alla läkarbesök. Ja. Det är liksom att vi åkte iväg på olika typ zon med mera. Ja. Med typ pappa och mamma. Mm. Och typ levde som typ det var sista dagen i livet. Varje dag? Ja. Ja. Och det kan jag ju förstå. För att överleva en cancersort är ju nog jäkla jobbigt. Ja. Men att överleva 3 olika cancerdiagnoser kan jag ju tänka mig är ju inte en dans på röda rosor. Nej. Hur gick det med skolan och så då under den tiden? Ja, jag gick ju aldrig på typ dagis och så som alla andra gick på. Ja. Och typ emellan. Jag började på lekis och så också. Men jag var inte där så jättemycket. Jag var med på sjukhuset. Mm. Sen när jag började ettan, då var jag fisk. Okej, så det var innan du började skolan. Hur gammal var du? Från vilket ålder var det? Jag var 3 år till 7. 3 till 7, okej. Så det var under 4-årsperioder du fick kämpa på. Ja. Och ja, jag måste ju säga så här. Bra jobbat i alla fall att du överlevde. Tack detsamma säger jag till dig. Tack. För att du är ju också survivor. Ja, jag är ju det. Det vet jag att du är. Ja, och det är ju inte... Jag kan ju bara tänka mig. Jag hade bara jobbigt med det jag hade. Så, och för ett barn, jag är ju vuxen, jag kan förstå det bättre. Men för ett barn att förstå det här. Men det finns ju inte på världskartan. Nej. Och kunna förstå hur illa sjuk man är och så. Nej. Man får bara höra sina föräldrar. Och du är sjuk, du kan inte göra det här. Nej. Okej. Men var de väl tydliga med det? Var de ärliga i själva diagnoserna? Nej. Om du har det. De var inte det? Inte. De försökte... De försökte tysta ner det. Ja. Precis, de gräspade mycket på nätterna och så. Ja, för att jag kan ju förstå dem också på ett sätt för att de kanske inte ville oroa dig. Och för ett barn är det ju svårt att förstå. Ja. Så att... Okej, men om jag får fråga så här. Skolan, du började 7:an, eller du började skolan när du var 7 år. Ja. Du var friskförklarad då, men det måste ju funnits spår av det här. Hur bemötte skolan, klasskompisar och så vidare? Hur var den perioden? Ja, det var inte lätt bland klasskompisar och så, för att min bror blev ju oftast kallad typ cancerprick med mera. Okej. Genom att han hade tydligare spår än vad jag hade. Ja. Han hade typ lite mindre hår än alla andra. Och typ såg lite annorlunda ut. Ja, så att båda hade exakt samma. Vi hade exakt samma. Beror det på att ni var tvillingar eller var det? Kan vara enäggstvillingar. Ja. Det kan vara så. Men gud vad fruktansvärt och hemskt. Alltså, det är ju... barn kan ju vara riktigt elaka. Ja, så om folk inte tror mig så kan de ju hålla på att leta i Gefle Dagblads arkiv. Ja. Så kan de kolla tvillingarna som övervann cancer. Ja. Ja. En tidningsartikel som kom 89. Okej. Men hur var barndomen då med allt det här för dig? Barndomen kommer jag inte att se ihåg. Inte jättemycket. Du gör inte det? Nej, det är lite förträngt. Ja.
Men för jag tänker att det måste ju satt sina spår. Alltså, jag tror att du förstår vart jag vill komma. Jo. Att barndom, alltså de här sjukdomarna, utsattheten, barndomen ledde ju kanske till att du blev den du blev. Jo. Det är liksom, man tyckte att man hörde inte hemma någonstans. Tonåring? Tonåring, då var det ännu värre. Då tänkte man att jag hör inte hemma. Nej. Jag gör de här grejerna, för då syns jag. Ja. Det var det uppmärksamheten du var ute efter? Det var helt klart uppmärksamheten. Bekräftelsen? Ja. För jag menar, jag kunde ha sönder en fönsterruta eller någonting och typ sträcka med händerna. Det var jag. Ja, okej. Se mig. Jag kan också. Ja, för så som jag förstår det, dina föräldrar gav ju er en bra uppväxt. Ja. Fin uppväxt och allt sånt där. Och då kan jag ju tänka mig att, för ibland så många brukar säga men det kommer ju hemifrån, men det är det ju inte i det här fallet. Och oftast är det ju inte att det kommer hemifrån. Att inte föräldrarna bryr sig eller någonting, utan att det är det man är med om som sätter spåren. Jo, men man vill ju bli sedd för liksom mycket mer. Och så för när jag var cancersjuk, då såg de mig på ett sätt. Ja. Men typ så fort man blev friskförklarad, då blev man det svarta fåret ungefär. Okej. Och då försvann ju allting. Då försvann all empati, allting. Ja. Så då började man tänka andra banor. Okej. Och tonåren, som du sa, den var ju inte lätt. Och var det då det utvecklades med det här, vad ska man säga, agget mot samhället? Om man ska tolka det på så sätt, alltså för att det ska vara lätt att förstå. Ja, helt klart. Helt klart. Och det innebar att du... Ja, gjorde kriminella grejer. Jag vattenfyllde typ min högstadieskola till exempel. Då gjorde jag en översvämning i hela vår avdelning. Okej. Och sen fick jag inte vistas något mer i Gävle, förutom på skoltid. Så då kom jag in på fosterfamilj Ja. i Söderfors, om Ja. jag minns riktigt. Och bodde där, och då var det liksom, ja, men du är en kriminell kille. Det enda du får göra det är äta. Fast fylla en skola med vatten är inte kriminellt. Det är ett bus, kan jag se. Alltså förstår du hur jag menar? Jo, men det blev kriminellt. Ja, det är ju för... Det är en dyr historia. Ja, men förstår du hur jag menar? Jag ser det mer som en pojkbus som söker bekräftelse, en uppmärksamhet än att man ska kalla det för kriminellt i samhällets ögon. Ja, men visst är det så. Men man såg sig ändå som den här kriminella pojken som vattenfyllde skolan. Ja, men jag förstår det. Så jag tycker att det är grövre grejer också. Ja. Det är liksom måla graffiti, så det är lite bilar. Ja. Där kan vi ju börja snacka kriminella handlingar. Alltså, är du med? Och körde rakt inom typ matbutiksdörren. Och du rammade dörren. Ja, jag gick in och gjorde en smash and grab. Ja. Jag behövde cigaretter. Ja. Så jag gick in, jag tog ett paket cigaretter och stack därifrån. Ja. Ett paket cigaretter och en bil. Ja. Du hade ju kunnat ta en hel limpa istället. Nej, men det tänkte jag inte. Nej, men jag förstår ju det. Men alltså, du förstår hur jag menar. Och då snackar vi ju, då är det ju kriminella saker. Ja. Men att en pojk fyller en skola, jag tycker inte att man ska kalla det för kriminellt av skolan, myndigheten eller vad fan det nu är. Det är mer en, kanske tro på hjälp. Ja, det är det. Men det var ingen som såg mig. Nej, men det är ju det. Men berätta lite grann om den kriminella banan då, om du vill prata om det. Som du vet ju vad jag har sagt, vi nämner inga namn. Ja, visst. Nej, jag är helt öppen. Det är så, det började väl med graffiti. Sen blev det lite tyngre. Stjäla, färg. Ja. Sprayburkar med mera, så då var man tvungen att ha inbrott på olika ställen. Sen blev det lite tyngre, då blev det bilar. Ja. Då snodde man sådana, tjuvkopplade dem. Åkte omkring med. Sen blev det krossar. Ja. Som vi snodde. Åkte omkring med. Sen bara dumpade vi dem. Och sket i det. Och tog en ny kross dagen efter. Ja. Ni försökte inte sälja dem då? Nej, försökte inte sälja dem. Vi skulle bara kul. Okej. Ja. Okej. Ja, nej, men det låter ju... Så här idiotiskt. Ungefär. Ja, men när man tänker efter, det är liksom så här, shit alltså. Den här krossen hade kunnat vara säkert 8 000 bara. Om jag bara har sålt den. Och då hade ni haft pengar att finansiera
diverse andra saker. Precis, men det tänkte man inte på. Så att där var vi ju lite tvärt emot. Ja. Ni gjorde det för skojs skull. Ja, vi gjorde det för skojs skull. Ja, Vi var idioter. när vi gjorde grejer, då gjorde vi det för att vi ville tjäna pengar. Ja. Alltså tänk att det är ju likvärdiga saker. Vi snodde bilar, vi gjorde det och det och det. Ja. Men två olika syften. Ja. Jo, men det finns ju massor med syften på olika kriminella grejer. För Ja. det är många som vill bli sedda enbart för kriminella grejer. Mm. Samt att det är andra som vill tjäna pengar Ja. på kriminella grejerna. Och det är väl där man tänker oftast mest på det kriminella. Alltså förstår du hur jag menar? Jo. Men det är ju inte bara det. Alltså du gör ju de här handlingarna för att du vill bli sedd. Du vill bli hörd. Du vill ha hjälp. Ja, men det är nog likadant hos de som vill de som tjänar pengar på sånt här. De vill ju också bli sedda. De vill ju inte hålla på med det här egentligen. Nej. Tror jag i alla fall. Jag tror att det handlar mycket om hallå, se mig nu. Ja. Jag finns också. Jag kan det här. Varför får inte jag jobb där? Ja, och det håller jag ju med till en viss del att de här gubbarna som tjänar mycket pengar och det gör det för att de vill. Men där är det för att de vill ha någon slags respekt. Alltså förstår du vad jag menar? Ja, de vill bli och sedda. pengarna. Ja, och pengarna. Att titta på mig, jag är stor och stark, jag bestämmer, jag har de här under mig, jag har de här och bla bla bla. Och alltså våran värld, den är så jävla fucked up. Den är verkligen fucked up. Det är liksom, ju mer makt du har, ju galnare blir du. Ja, också ju mer betydelse. Det är ju bara att se på den här moroten på andra sidan Atlanten. Ja, Trump. Ja, den här moroten, den här pedogubben. Ja, det är liksom, han har nog fortsatt exakt likadant om han inte hade kommit upp med de här Epstein-filerna. Ja, men allt han gör nu, det är ju för att dölja de filerna. Ja, som inte ska komma fram. Men han är ju en liten hund åt ett annat land och det blir ju, alltså jag har följt det här och läst väldigt mycket och sånt där, men jag blir bara irriterad. För jag slutade läsa när jag fick reda på att han var med Epstein-filerna. Ja. För att det liksom, men det visste jag redan. Nu vet jag resten själv. Ja, men tänk att det ledde till Sverige också. Till Norge. Ja. Alltså, och nu snackar vi höjdarna. Jo, fast det är ingen i Sverige som har visat sig i Epstein-filerna. Ingen svensk alls. Det var ju... Vad jag vet. Ja, nej, det har kommit fram namn. Det har gjort det? Ja, det har kommit fram namn och det är, om jag säger så, är kungahuset. Ja, det finns rötägg överallt. Alltså, så att det... Ja, men då är ju de också kriminella handlingar. Kan vi inte sätta dem på gatan istället? Ja. Tycker jag i alla fall. Ja, nej, men det är det jag menar. Det är ju som nu den här regeringen som finns. Vad fan, de säger vi ska jobba hårt mot kriminaliteten. Men ni göder ju kriminaliteten. Är ni dum i hela huvudet? Det var klart. Alltså, vänta nu. Det var någon som var chef för Säpo. Det var ju någon kvinna här. Ja. Hon åkte ju dit för narkotika. Ja. Hon var högt uppsatt. Hon var polis dessutom och SD-are och allt det här. Ja. Hon åker dit för narkotika under julhelgen. Innan det var det någon annan och så innan det var det någon annan. Sen har vi en migrationsminister där sonen är nazist. Ja. Nej, men han är bara en pojke som är vilsen. Ja, jo. Och jag visste inte om det, att han var med i en sån här organisation eller klubb eller någonting. Man bara, jo tjena, jag är inte född igår. Mm. Nej, men alltså förstår du, det är ju därför jag säger hela jävla samhället, hela världen är ju fucked up. Ja. För att de kommer ju att ställa krav på sådana människor som har levt det livet du har levt med hemlöshet och mått dåligt och bla bla bla. Och allt. Visst, man ska ställa krav och sånt där, men de måste ju föregå med gott exempel. Jo, men de behöver liksom inte typ så hålla på att trampa ner dem ännu mer. De kan försöka sätta sig i deras situation först och sen kanske ta typ en tyst minut och tänka, hur hade jag gjort i det här läget? Ja. Vill jag ha den här hjälpen? Ja, det vill jag. Ja. Hur vill jag ha hjälpen? Ja. För de flesta människor som är utsatta, det enda de vill ha, det är mat på bordet, tak över huvudet. Ja. Och hjälp med sina problem.
Ja, så är det. Och typ alla behöver inte mediciner. Det är liksom, Nej. psykiatrin tror liksom mediciner, ja men det hjälper. Ja, Ja, till kanske för viss del. stunden. Kanske för stunden och så har du blivit bortdomnad och helt bäck i huvudet. Mm. Det är ju som när jag satt inne. Det var ju en kille där. Jag hade ju suttit i Finland också. Och jag kan ju säga, han var ju som en robot. Ja. När han gick. Och han slutade ju med det. Men då drog de ju in vissa saker för han. Ja. Och så sen, han vart ju utsläppt. Han har varit det i något år nu. Men man såg ju, de hade ju drogat ner han totalt. För han mådde så dåligt. Ja, men det är liksom... Så då skapade de ju ett beroende för honom. Ja, men jag tycker det är fel att droga ner någon som mår dåligt istället för att ta reda på varför mår du dåligt. De säger, ta lite mediciner istället. För då känner du ingenting. Ja, men det är det jag menar. De tog den enkla vägen. Ja. Vi löser problem enkelt. Ja. Vi löser dem kanske bara för stunden, men inte för framtiden. Ja, nu kanske vi ska upp och flyga. Ja. Så kan vi undra sen om varför du är beroende av sånt här. Det kan ju inte vara på grund av att vi har givit dig en massa substanser. Ja, nej, men det är ju hemskt. Alltså, man ser ju det. Nu hade det ju kommit ett nytt lag. Nu kommer det ju något nytt lag också. Att de kan hålla dig så länge de tycker att du är en fara för, alltså, och så här anhållen. Ja. Och då kan du sitta resten av ditt liv. Det är ju sjukt. Och vi ska ha barn i fängelse. Ja. Du som var ju ett barn och var utsatt. Ja. Tror du på fullaste allvar att det skulle hjälpa? Jag tror inte det skulle hjälpa. Nej. Vad hade du vilja säga istället? Någon som tar tag i problemen som finns. Det liksom, sätta dem i en stol och sätta dig bredvid. Prata med personen. Så får du reda på alla grejer. Kanske inte på en gång och så. Men om du bjuder till typ en kaffe, en macka eller någonting. Sitt några gånger. På så sätt så får du reda på ännu mer om personen. Du bygger ju broar. Ja. Istället för att ta bort broar. Ja. Så lite som... jag kan ju säga Magnus hjälper ju mig för jag har ju börjat skriva lite musik också. Ja, och den är underbar. Och jag kan ju vara ärlig och säga att det här är ett svar på kommentarer på Facebook. Alltså på sociala medier. Sen är det... Ja, men det bygger ju på allt det här jag har sett. Hur folk skriver när jag lägger upp någonting. När jag har svarat. Och då har jag ju satt ihop de här delarna. Ja. Och vad var det? 7 låtar jag har fått till. Det är 7 låtar jag lyssnar igenom med. Ja, vi ska släppa en. Du skulle hjälpa mig med Spotify. Jag ska hjälpa dig med Spotify. Och den första är ju Leva. Ja, och den finns på min TikTok. Ja, och lyssna på. Så att, och det är ju bara sanna historier, verklighet. Ni kommer känna igen det för det är saker jag har tagit upp i podden också. Ja. Så att nog om det. Nu fick jag lite reklam. Det är helt okej. Jag tycker du förtjänar det. Lite snyggt smög jag in det. Men det var jättefint. Ja. Men om vi ska tillbaks till det här med Magnus. Ja. Vem är Magnus egentligen? Han är en person. Ja, men du är ju, när man ser dig, alltså, man ska ju inte döma folk efter utseende och sånt där. Nej. Då kan man tro att du har haft ett missbruk. Ja, det kan man säga. Man kan tro alltså att du är hårdrockare. Nej, men det är ju det. Alltså på stilen lite grann. Ja. Alltså nu snackar vi om fördomar. Ja. Alltså förstår du vad jag menar? Yes. Man kan tro att du är, hårdrockare, att du kan vara punkare, du kan vara lite emo, du kan vara lite, alltså att du kanske är en människa som inte gör någonting. Alltså om man nu, jag pratar ut ur samhället, alltså förstår du hur jag menar? Ja. För vi hade ju ett snack om det där lite grann du och jag. Men du är ju tvärt emot allt det där. Ja, jag är väl det. Jag gör så mycket jag bara kan. Ja. Jag hjälper till överallt och det är helst ideellt. Ja, och det är ju det jag vill ju få fram. Att folk ska fatta att man inte ska döma efter utseende.
eller klädstil eller någonting, utan man ska döma personen efter man har kanske haft en konversation. Ja. Och för att se vad är det för människa. Jo, men man ska inte döma personen efter första konversationen. Nej. Aldrig efter första. Nej. För att första konversationen kan personen vara lite tillbakadragen och inte svara korrekt. Det är ju så. Och jag pratar ju från egen erfarenhet också, för det där känner jag ju så väl igen, att de kan ju döma bara på hur man ser ut. Ja, självklart. För jag menar, skulle jag se dig på gatan och inte veta vem du var till exempel, då skulle jag tro att du var hämtad ur en latinsk film. Ja. Med typ så här blood in, blood out stuket ungefär, och typ bara vänta på ett karnal. Ja. Och vänta på den här pistolen mot huvudet om jag säger fel saker. Ungefär så. Men du är som en stor bamsebjörn. Tack. Du är så snäll. Tack. Och det är lite kul faktiskt att du beskriver mig så, för att det är så jag alltid har fått höra hela mitt liv, att jag ser ut som en gangster, att jag är en gangster, att jag är hit och dit, att jag bla bla bla. Alltså, förstår du? Ja. Men jag är inte det. Jag kanske har gjort dumma saker, men jag kanske blir arg i vissa sammanhang. Ja. Men jag är ju inte mer en människa. Nej. Det är liksom, istället för att liksom döma personer som ser lite vilsna ut eller typ ser lite udda ut, försök att möta dem istället. Prata med dem. Ja. De kan ha världens livshistoria som du aldrig någonsin kommer att uppleva. Nej. Och det kommer göra dig stark. Ja, jag glömde tillägga, du ser ut som en skatare också. Ja. Nej, men alltså det är ju, men alltså det är ju det. Musiken är ju, hur skulle du beskriva den? Min musik, väldigt emotionell och känslosam. Stil? Emo. Det är så du vill att den ska. Ja, och ända sedan jag kom ut med skivan, eller typ fick släppa ett spår då på Emo Diaries, chapter 13 av Deep Elm Records. Nu gör jag lite reklam också. Ja, men det är bra, för det är ju det vi ska lyfta fram, din musik och dig. Ja, och då ända sedan dess så har jag fått ett erkännande runt om i hela världen för min musik. Visst, jag har inte så jättemycket följare och så, men ni får jättegärna följa mig och visa att ni kan supporta en norrländsk artist. Jag har ändå fått Norrbotten på världskartan där genom min emo-musik. Och det är ju bra. Fast jag har ju som inte lyssnat på emo-musik så. För mig låter det mer som punk eller lite hårdrock. Eller inte heavy metal, men metal. Alltså, förstår du vad jag menar? Just emo-musik. Emo betyder emotionell. Och emotionell, det är känslosamt. Okej, så det är begreppet på själva genren. Precis. Ja, det är inte för hur det låter. Nej, det är det inte. Det handlar bara om texten och hur det framför allting. För jag fick den frågan faktiskt. Är han hårdrockare? Är han på grund av musiken? Förstår du? Ja. Och det var därför jag ville lyfta det. Och jag tänkte jag låter dig berätta om det. Självklart. Ja, men jag är väl lite allt till alla. Ja. Jag har varit hårdrockare. Jag kan ju growla. Ja. Ja, det är ju bra. Men jag tycker, berätta om dina texter. Mina texter, de handlar mycket om sårbarheten och så som finns i typ kärlek. Numera typ tryggheten som aldrig fanns förut. Och så. Det började ju med att jag och min fru började skriva musik ihop. Vi hade en grupp som hette Embracing Shadows. Och vi körde hårdrock. Jag growlade och hon sjunger vanligt. Och vi körde också emotionella texter. Men sen ville jag vidare och köra typ något helt annat. Och på den vägen är jag nu. Och jag fortsätter med mina emotionella texter. Och liksom så folk verkligen ska kunna förstå att de är inte själva. Jag skrev en låt som heter Embrace the Mask, som handlar om typ olikheterna som finns i samhället. Att folk dömer den för typ, någonting man egentligen inte är. Jag lyssnar ju det. Jag har ju lyssnat igenom din reportage. Och det var ju därför jag lyfte fram det här med dömande. Just för att jag fastnade för den låten. Och jag tyckte att den var riktigt bra. Men du skriver på engelska? Jag skriver på engelska. Jag har gjort några låtar på svenska som de inte släppte. Okej. För
det är ju, du når ju en bredare publik på engelska givetvis. Ja. Men du når ju också en annan publik med svenska texter. Ja, det skulle jag göra. Men sådana som inte förstår engelska så är jättebra genom att det är väldigt komplicerade ord. Ja. Engelska. Och har du funderat lite grann på att släppa då, som du sa, att du har ju några låtar på svenska? Ja, det jag har funderat. Och göra en blandning? Ja, jag har funderat på det och så. Men jag vill inte göra det alldeles för grötigt och så för min lilla fanskara som finns. Ja, men det förstår jag ju. För jag tänker ju, alla kan ju inte engelska. Nej, sant. Och Men man kan göra det. jag tror att det hade varit... Det är bara en liten grej som jag fick så där. En liten gnista. Så har ni det nu, alla som lyssnar. Jag kommer släppa mina svenska låtar nu i veckan. Härligt. Där har ni. Och vart släpper du dem? Spotify? Överallt? Jag släpper dem på Spotify samt YouTube. Ja. Det är bara att söka Victoria Forever. Forever. Och det är en 4 och inte skriva 4. Nej, 4 ever. Men skriver ni Forever så kommer ni säkert upp till min ändå. Ja, när jag sökte så första gången, då jag bara, vänta, vem är det? Du var helt vilsen. Så Victoria 4 Ever. Ja, härligt. Men Magnus, hur kommer det sig att du hamnade i Norrbotten då? Jag hamnade i Norrbotten på grund av min familj. Vi ville bort från Stockholm och alla skjutningar som fanns där, så att då kom jag upp till Norrbotten. Okej, hur länge har ni bott i Norrbotten? Jag har bott i Norrbotten i 4,5 år. 4,5 år? Okej. Det är bästa tiden i mitt liv. Och jag tänkte Boden av alla ställen, min vän. Ja, eller Boden eller Luleå. Man brukar säga så, du vet. Har du hört talas om det här att det finns alltid, du vet, alla, man har sagt, Boden, det är den stad Gud glömde. Boden är Norrbottens rövhål och typ. De ska alltid ha någon fördomar. Alltså, rövhålet, innan vi flyttade till Boden så flyttade vi upp till Korpilombolo. Ja. Och det är väl ändå världens ärsle. Ja. Det är liksom så dömd som vi blev på grund av att vi är stockholmare. Ja. Har jag aldrig varit med om någonsin. Jag blev stämplad jättemycket. Det är liksom, jag kunde inte prata med någon alls som fanns på grund av att jag är för detta stockholmare. Men oftast är man så jäkla ytlig. Ja, det är ju fruktansvärt. Och du vet, jag började kolla på ett gammalt program som gick på tv förr i tiden, Grannfejden. Ja. Och där var det ju lite grann att folk utifrån flyttade in i en by. Ja. Och de fick ett helvete. Ja, det som vi. De fick all skuld för allt och de trodde att de var värsta gangstrarna och allt sånt där, och inte lätt. De låter väl inte än komma in i det här samhället. Nu kommer det här att låta jättefel. Men det känns nästan som att det skulle vara inavlat allt i de här byarna. Jo, men det kändes ju så. För jag menar, alla är släkt med alla. De är det? De är det. Så det är ingen myt? Nej, i Korpilombolo så är det någon tusan så. Då är alla släkt med alla. Det är liksom, mina barn gick i skolan där. Ja. Och det är liksom så, ja men Alva. Jaha, och hennes mamma. Ja, hon bor där. Och hennes pappa bor där. Hennes farfar bor där. Allihopa bor här. Hela släkten. Okej, hur många är de? 150 stycken. Men vadå? Det bor 300 pers i hela Korpilombolo. Och de är 150 stycken. De har barn med varandra också. Ungefär så. Okej. Ja, det låter ju inte... Men du har barn också ju. Jag har 3 stycken barn. 3 stycken barn. Hur har det varit den biten? Det var det bästa som hänt mig. Ja. Det har varit en stor förändring i livet, kan jag tänka mig. Så är det. Det är liksom ända sedan jag fick min äldsta dotter Stella så slutade jag dricka. Ja. Så inga alkohol alls. Ja. Sen fick jag Aurora. Och så nu har jag Sam. Stella med Z, Aurora och Sam med Z. Ja. Hur är ålderspannen på dem då? Från till? Stella fyller 11. Ja, det är äldsta då. Ja, och Aurora, hon fyller... Nej, Stella fyller 12. Fyller hon nu i juni. Och 11 fyller Aurora i november. Ja. Och så har jag Sam som fyller 8 nu i mars. Okej. 8 mars.
Så det är ju, de är ju ganska nära. Så han fick en liten sen födelsedagspresent. Okej, vad härligt. Ja. Men det är ju... Så du drack ju, då hade du ett missbruk. Ja, jag kan väl inte säga att jag hade missbruk. Det är liksom jag ville bort från verkligheten. Det var därför jag drack. Jo. Så jag klarade inte av det. Men det blir som en självmedicinerande grej liksom. Och det leder ju oftast till att du dricker ju mer och då blir det ett missbruk. Jo, så är det. Så att det är ju därför jag tänkte, nu har vi ju skrapat lite grann på ytan i den här podden, i de här dryga 65 minuter vi har pratat. Men vi får göra det här till avsnitt. Ja, det var det jag tänkte, för att om folk vill det. Jag vill det. Så att, och jag bestämmer. Okej, du bestämmer. Du är äldst med 4 år. Ja, nej, men grejen är så här, det är skämt åsido. Ja. Grejen är så här att nu har vi skrapat bara på ytan. Ja. Jag vill ju gå in i djupet. Du gör väl det till nästa gång. Förstår du hur jag menar? För nu har vi byggt upp ett litet intresse på vem är Magnus. Ja. Lite din historia runt omkring. Vi har hoppat lite här och där och så där. För att folk ska lära känna lite grann. Ja. Yes. Och som jag sa till dig, ofta så räcker det inte med ett avsnitt, utan för det är ju ofta så här att det blir. Man skrapar på ytan, det kommer frågor och man... Då vill jag att nästa avsnitt du berättar då det här med hemlösheten djupare. För det där är, kan jag tänka mig, en liten, inte ens 1%. Ja, och även av det du har berättat. Om dina lyssnare och så har frågor och så. Ja. Så får de gärna skriva dem. Ja, absolut. Det brukar jag alltid... För jag svarar på de frågorna jag känner mig bekväm med. Ja. Och vill ni så ställ dem på poddens TikTok, Norrlands skuggsida. Eller så går ni in direkt till Magnus på hans Victoria Forever. På Instagram eller TikTok. Någon av våra sociala medier, för att om ni vill veta. För jag tror att sådana här avsnitt får fram någonting hos folk, att de börjar tänka, de börjar undra och då kommer det frågor. Jag har uppmanat till det här väldigt mycket. Jag vet inte om folk är blyga för att skriva och fråga och sånt där. Det kan vara och sånt där, men folk har inte frågat, de vill ju mest lyssna. Men sen finns det, vi får se hur det blir med framtiden, men jag funderar på att om man ska börja kanske för jag är ju inte en sån här som vill synas ut, men att göra videopodd. Det tycker jag låter som en bra plan. Men då är det en finansieringsfråga också, för det är ju utrustning. Finansieringen. Ni lyssnare, kan inte ni hjälpa oss? Vill ni se oss live någon gång? Vi kan ju testa med... Jag såg vad obekväm du kände det med att hålla på. Liksom. Jag vill inte fråga efter hjälp. Nej, jag gillar inte så. Nej, men ibland så måste man. Ja, nej, men jag tänkte jag ska kolla vad man behöver för utrustning. Vad man behöver. Om man behöver 1-2 kameror. Jag tror våran kompis Björn har utrustning. Det är Dynamikkompaniet. Ja. Och han kommer ju att komma till podden också. Ja, han tror jag har utrustning för sånt. Och om inte annat så skaffar han fram utrustningen. Ja. Han är ju väldigt pålitlig. Ja, men det är ju en planering som jag tänkte för... Jag har ju pratat lite med Dynamikkompaniet här. Jag har pratat med dig och kanske ha ett litet samarbete och se vad vi kan göra. Ja. Men det är lite så att ni får veta ungefär tankarna. Fast jag har varit sjuk, mått dåligt och sånt. Jag har inte legat på den lata sidan. Men jag har inte kunnat knappt prata, så att det är därför jag inte har spelat in heller. Så att så är det. Nej, men Magnus. Ja. Jag tänkte, det var ju ett sätt lite grann att avrunda. Ja. Det kommer en del 2 där Magnus går in och berättar mig om min hemlöshet. Ja, och den biten så att ni får reda. Och sen fortsätter vi från det och bygger, så får vi se vart vi hamnar. Men jag tackar dig så hemskt mycket för att du tog dig tid att komma. Och jag tackar för att jag fick komma och vill verkligen säga till alla lyssnare och var er själva och var starka.
Det är ett bra budskap. För det jag brukar alltid be gästen om. Ge ett budskap. Vad vill du framföra i slutet? Och det var jättebra. Och som jag alltid säger i podden. På återseende, var rädd om er. Kärlek och respekt och behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Ha det bra. Tjingeling. Adjö.